Det finns många olika appar för att spela in ljud på en Android-telefon. Och du kan egentligen välja precis vilken du vill. Jag valde den här, dels för att den inte har några annonser i sig och så tyckte jag helt enkelt att det var snyggt att den var orange. När jag öppnar appen jag har valt är det väldigt enkelt att se vad jag ska göra. Jag trycker helt enkelt på den stora runda mikrofonknappen och då börjar jag spela in. Och jag ser tydligt och klart att det spelas in och att det är olika nivåer på ljudet. Så jag är säker på att det funkar. Och när jag har spelat in färdigt så trycker jag på den lilla rutan för att stoppa inspelningen. Då blinkar det till och talar om var den sparas. Men det behöver jag inte bry mig om just nu. För det finns mycket enklare sätt att få över det till datorn. I den här appen hamnar inspelningarna på en egen flik och det är den som är markerad med hörlurar här. Så jag trycker på den. Och här håller jag fingret på namnet på inspelningen och håller det stilla så kommer det upp en menyrad här uppe. Och jag vill börja med att döpa om den och då är det den där lilla pinnen som visar att man kan skriva. Så jag trycker på den. Och så skriver jag ett nytt namn. Sen gör jag ett nytt långtryck på titeln för att få upp den här menyn igen. Och då letar jag efter en dela-symbol. Och det brukar det finnas i de allra flesta appar. Och har du dela-symbolen då blir du glad för då kan det vara väldigt enkelt. Med ett tryck på dela-symbolen kan du välja på en massa olika sätt att dela med dig av den här filen. Och det allra enklaste sättet om du vill ha den till din dator det är att mejla den till dig själv. Och det funkar om filen inte är allt för stor. Runt en 15-20 minuters inspelning skulle jag tro funkar med de flesta mejltjänster. Om det är en längre inspelning än så föreslår jag att du provar om du kan föra över den till Google Drive. Och är du van vid att hantera Google Drive så kan du ju sen från Google Drive hämta den till datorn. Men om inget av de här sätten skulle funka för dig, om du faktiskt behöver föra över med en sladd till datorn, då behöver du kolla upp var det var någonstans filen sparades. Och det gör du enklast genom att trycka här uppe på inställningar. För att se vilken mapp på telefonen filen har sparat sig. Och sen kopplar du telefonen med sladd till din dator. Och på min telefon blir det sen så att det kommer upp en ruta där jag får välja vad jag vill göra. Och då är det ju överföra filer jag vill. Och sen är det bara att hitta telefonen här i listan över vad som finns anslutet till datorn. Och så leta upp den platsen där jag såg att du sparades. Och det var ju här i Simple Voice Recorder. Och här finns min intervju. Det var en pytteliten fil. Den här hade gått bra med mail. Men då kan jag bara trycka på den och dra ut den på skrivbordet för att föra över den till datorn.